Buonasera. Jag sono Marco och du tittar på Mitt Cucina. Hej! Jag heter Marco och jag är italiensk mästerkock. I det här programmet, ni tittare ringer in, beställa, jag lagar. Alltså, du beställer, jag lagar, e tu mangiare. Si. Vill du ha pizza, vill du ha pasta, det är inga problem. Allt du beställer, jag kan fixa till dig. Numret du ringer är 001 226792. Varsågod och börja ring. Adesso. Jag tror jag har den första kund. Pronto? Jag ska ha en pizza. Una pizza? Si. Ja, med ost Con formaggio? och skinka. Prosciutto molto bene. Si. Ananas. Och ananas, du vill ha ananas? Ja, Och tomatsås? tomatsås. Si. Alltså du vill ha en pizza med ost, skinka, tomatsås och ananas. Lilla gubben, du har beställt en Hawaii. Det kan du säga från början så slipper du ta allt. Alla ingredienser. Inga problem. 10 minuter. Du kommer och hämta, okej? Okay? Grazie. Si. Så. Vår första kund har beställt en Hawaii. Det är en pizza jag har gjort många gånger. När man lagar Hawaii, man måste göra det väldigt noggrant. Från scratch. Allora. För att göra en riktigt bra Hawaii från grunden, du behöver såklart tomatsås, självklart ost, du behöver pricken över iet, ananas, du behöver ett ägg, du behöver vaniljglass, gärna gammaldags gräddglass. Senap. Och på toppen Haribo nappar. Har jag valt. Där kan du välja. Men jag har valt Haribo nappar. Si. Allora, vi sätter igång. Vi börjar med att göra själva botten till pizza, själva grunden till pizza, till Hawaii. Vi tar glass till vanilja, tar en stor skopa så här. Vi gör ett hål med handfingret så, si, lite så där. Sen lägger vi ägget, toppar på. Där, ägget ska vara på här, på toppen. Det ska vara så att det blir, jag kan vara molto difficile men det ska så ligga på toppen här så. Sen så tar vi en hammare som jag har här faktiskt. Och vi börjar slå. Lite så. Så gör vi hål i botten. Det ska inte vara några problem normalt sett. Så tar vi lite tomatsås. Så.
Vi tar tomatsås. Vi fyller hålet med tomatsås. Allora, sì, där har vi tomatsås. På toppen tar vi ost. La primo formaggio. Så. Senap. På toppen. Du ska gärna ha stark senap. Du ska ha stark. Och pricken över dit har vi den här då, ananas. Vi blandar sen. Vi ska blanda allt så att det blir en bra röra. Så. Och sist men inte minst, vi ska ha godis. Så. Sen är det bara in i ugnen. Så har det bara in med pizza i ugnen. Jag har redan satt på ugnen på 225 grader i cirka 15 minuter. Så, här har vi det. Mästerverket. Pizza del Mondo. Tillagad med hjärta och hjärna. Våran kund är på väg hit och är här vilken minut som helst. Därför säger jag till er tittare, tack för idag och arrivederci.